Trauma mot huvudet kan orsaka stora interna blödningar. Det är därför svårt att bevisa att ett faktiskt brott har begått som incidenten saknar vittne. Oj, hej. Det är jag. Vad är du läser för något? Studerar medicin. Om vi skulle väsnas för mycket där uppe, då kan du bara säga till. Gud, förlåt. Jag har inte meningen att skrämma dig. Du måste hjälpa mig med en grej. Det är ingenting du behöver oroa dig för, det är bara något slags missförstånd.